Gummorsning, korsning, snorsning. Välkomna, välkomna till flyttvakna med Zavaj. Nej, så att idag är vi flyttar. Vem är det som vill med någonting? Det är Madeleine. Intressant. Nej, så i alla fall vi är välkomna till flyttvagn nummer 2. För vi ska flytta idag. Vi ska städa, vi ska fixa dona. Så att ni kommer se när ni går runt i huset. Alltså det är kaos. Men vi har ju städat badrum, vi städat kök. Vi städat badrummet där nere, vi städat lite vardagsrum. Och sådär. Men vissa saker kan man inte ställa. Till exempel, vi kommer se sen i vardagsrummet där nere. Det är där vi har ställt allting. Och det går inte att städa där innan vi har flyttat bort allting. Så att, ja, ni är hjärtligt välkomna i alla fall till flyttvagn nummer 2. Ska vi bara fixa lite snabbt frukost innan. Åh gud, det här låter för spill. Nej, det är bara för att jag ska ändå fixa frukost. Och jag känner att vi gör lite frukost. Så att vi kommer att göra det livet av sig emellan. Rubbi redo, sen så äter vi mat. Mamma gick med och lagat matlådor till mig, så att det kommer vara nice och skönt. Vi ska bara äta någon macka och typ bre lite smör och inte någon ost på, för att vi har ingen osthyvel kvar. Vi har osthyvel, men alla är nedpackade. Så då är det bara att överleva. Smör är bättre än inget. Och vi kommer använda den här sega kniven. Alltså det är en bra kniv, men den ser ni värdelös den här. It ain't gonna work. Aldrig använt den, men man ser vad dålig den är. Nej, som ni ser, saker överallt. Men det är sånt som händer. Nu ska vi följa det. Brain. Va? Ja, just det. Korsning. Sen så har jag lagt allting i en påse här för att allting ska följa med. Men jag insett att jag packat ner allting längst ner. Eller jag använder varje dag. Så det är bara att börja packa ut från påsen och sen tvätta och rengöra allting. Jag tänker att när vi har gjort det så börjar vi städa på riktigt. Men alltså gud, Fredrik, det har inte varit genomtänkt. Men man kan inte alltid vara genomtänkt och tänkt ibland. Då får man lite så här mindre tanke missar i livet. Den stora frågan, de här som är jättesöta, som i alla fall var jättesöta på vintern, som nu är de ju inte lika söta, för det finns ingen vinter ut eller någonting. Och de har suttit uppe i över 2 år, för de har satt inte in den här julen, utan den julen när vi flyttade hit. Och vi har ju börjat få bort vissa, men jag tänker, är det bättre att skrapa med någonting, eller ifall man typ tar en disktrasa och blöter, och sen få bort? Jag vet inte, men vi testar att köra blöt grejen först, så vi tar typ en sån här. Och katten springer, för vi tror att vi kommer blöta ner. Alltså hon är rädd för vatten, men det är typ alla katter. Och sen kan man göra så här, jag vet inte. Bluta, bluta. Det är inte så att tvätta fönster, ifall någon skulle undra. Och sen. Nej. Av någon anledning så är allting borta nu. Det jag gjorde var att jag tog en liten ostig, sen skrapade lite så att jag fick bort lite fläp och sen drog jag bort fläpet. Så nej, det var vad jag tyckte var bäst. Nu ska vi fixa lite mer i mitt rum så att mitt rum får bli helt klart. Sen går vi åt det och använder rummen och Sabrina bara dröjer sig. Hon bara, det är kallt att gå upp. Ja, för att vi stängde av typ all värme ut så vi inte behöver ta så onödig värme nu när vi flyttar. Så nu ska vi till exempel tannega gardinstångarna. Vi ska se om jag lyckas filma, för jag har packat ner stativ och allt det här. Dator ska jag packas ner och det är lite såhär små. En hammare måste hitta för att få ner den här, men vi löser det här på ett eller annat vis. För nu är det ju bara liksom att ta ner den här och utan att dö. Utan att dö, sa jag. Men okej, vi kör bara ner såhär. Fäck, det gick av på mitten. Men den är nere och nu ska vi bara skruva. Varför är det 2 olika skruv? Alltså det är 2 olika skruvar. Varför har mina föräldrar skruvat dem med 2 olika skruvar? Jag fattar ingenting. Och här är det tips till mig till er, det är att om ni tar en sån här stor svart sopsäck som var i med 100 liter eller alltså ingen aning, men så här, det är för en stor. Man hittar öppningen. Öppning, hallå, öppningen, hallå. Okej, vi gör så här. Alla sätter bra frukt om de är dåliga. Så här. Och sen så tar du alla dina sängkläder, rullar ihop dem. Okej, kanske är lättare att rulla så här. Och sen så lägger du den i den här påsen, för då har du ju dina sängkläder klara och redo och det blir inga mer bekymmer. Så då har du allting i den här påsen och du vet vart du har det, så att du inte slipper sen leta.
och bädda. Alltså det kan ju vara väldigt skönt att efter man har flyttat att inte behöva bädda. Liksom bara gå och ta in, ta upp den här och lägga allting på sängen och bara bam, jag är klar. Det hade jag tyckt i alla fall var väldigt skönt. Jag ska putsa fönster alla donkens, därför kan jag inte putsa fönster på riktigt. Så vi kommer ta vår sprutsprut och spruta så här. Och sen så regnar det ute så jag hittar att det kommer förstöra mitt fönsterputs. Kan man putsa fönster när det regnar? Jag vet inte, men vi måste fan... Och det ska Sabrina cykla i regnet, ah fuck you bitch! Nej, i alla fall så att vi kör så här. Och sen ska vi dra sig in. Okej, så för att köra riktigt donkens dag så ska man egentligen ha ett M-torkpapper. Men det har vi inte, men jag gör så här. Och hoppas på det bästa. Alltså jag kan ju inte putsa fönster som en riktig människa. För att det är inte sånt de kunde lärt oss. Någonting dock jag har insett nu när man så här städar ett äldre hus, det är att vissa saker går inte att få rent, liksom. Det här är inte en smuts, det här är skratt. Ja, då är inga smuts sen typ 1800-talets inbördeskrig. Alltså det går inte, men som sagt, det är rent uppe här, det är rent där, det är rent där i, det är rent här i. Kyl och frysen är inte rena än, men vi har inte hunnit flytta över allting. Rent där i, rent där i, rent där, rent, rent, rent. Nu ska vi bara få ner allt det här i någonting. Sen är köket klart. Badrummet uppe är klart. Badrummet är ner klart. Källaren är klar. Det är egentligen bara hallen. Och där rummet är kvar. Men det rummet blir ju sist. För det är där allting ligger. Men mitt ultimata städtips någonsin där att ta sprayflaska. Oj. Sen så sprayar du, spray. Och sen så låter du verka typ några minuter. Och sen så tar du mantra och så bara... Oj, helvete. Nej, och det är liksom hur man får det. Det är egentligen som här, jag bara sprayar, jag sprayar, att det ska bara verka. Och det är lite som att det är lite dörrskim, liksom det. Det blir bra. Mamma kommer om 20 minuter, kanske. Hon sa typ 3. Jag vet inte, vi lär märka sen. Hon kommer och ska fatta spårvagnen. Men mamma kommer hit, och hon kommer typ med matlåda, liksom. Oj, oj. Det här kanske varit lite för varmt, väl? Men liksom hon kommer hit med en kaka och tänker på mig. Hon bara, ja men man ska inte behöva göra mat nu när man står i flytt och tänker och håller på. Men liksom, du ska bara flytta, mamma. Åh gud, jättevarmt, jättevarmt. Nej, så det är jättefint att det är snällt av henne. Hej, hallå, välkommen till departementet. Ja, thank you. Oj, hi, välkommen. Jag hör en spademuskare. Hallå? Nicka, det går där inne. Jag får en känsla att jag vill hoppa i allting. Nej! Jag vet inte. Det kan vara allt från spikad. Ja, men... Jag hittar inte sågen. Mina nejer är farligt. Jag hittar inte ens Henrik såg. Ja. Nej, men... Henrik såg kan vi ha kastat. Nej. Så, då är vi på väg för att hämta släp. Och det där är ju lite läskigt, kan man ju mer erkänna. Så det är lite såhär... nej, oj, vad händer? Men vi löser det här liksom. Vi ska inte sätta oss här, vi ska ha en lastbil. Alltså jag ska köra lastbil första gången. Jag kan säga mega lastbil på 50 meter. Utan det är ju en sån här... Jag tror att den var 14 kvadratmeter stor. Eller 17. Det är lite oklart, men om du kör... Det kommer ju vara lite annorlunda. Som tur så ska jag inte köra så långt, utan... Nelly har erbjudit dig och min pappa bara, jag bara, du ringer så kommer jag köra om det skulle vara för läskigt. Jag bara, tack, det är ju snällt. Gud, vilket strul det var. Alltså, först fick jag hjälp av en man, sen fick jag hjälp av en kvinna, sen var de tvungna hjälp av varandra. Sen var de tvungna att byta typ program till det gamla programmet för att jag gick inte hitta min bokning. De bara, du kunde inte hitta någons bokning och jag fattade ingenting. Men tydligen så var det fel systemet så jag får en timme till. Och det... Går ju inte att klaga på, så liksom nu ska vi köra till huset och det här. Oj, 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 men jag har ju försäkring och behöver betala 0 kronor i självrisk ifall jag dör. Fick jag med mitt körkort. Det är lite oklart, men ja, jag fick tillbaka mitt körkort. Så det är ju skönt i alla fall att jag har försäkring ifall någonting skulle hända. Vänta, hur låser man den här? Jag måste ta mig. Är den låst nu? Jag vet inte. Nej, det var den inte. Är den här då? Yes, nu är bilen låst. Hej allihopa, jag vill bara dokumentera det här sista minuterna av våra liv. Förhoppningsvis inte, men man vet aldrig. För nu ska nämligen Fredrik för... Först... Han fick motorstopp. Nu ska Fredrik för första gången i sitt liv köra minilastbil och den är fullpackad där bak. Så håll tummarna, jag menar så, håll tummarna för att vi inte är där nu. Så ses vi förmodligen om ett tag. Yay! Så här att jag har råkat glömma mina hemmanycklar hit i mitt hem. Så att det är tur att Nelly har bil och är så fantastiskt snäll och duktig och faktiskt kommer med dem. Så att vi får bara börja packa ur och göra det bästa. Mamma kör upp och packar ut allting där.
Och sen är det bara att köra. Men alltså det är så standardtypiskt att det är någonting sånt där som händer. Alltså man råkar typ glömma hemmanycklarna. För jag bara, mina hemmanycklar, nej jag väntar dem just nu. Och sen bara boom, så glömmer man dem. Man bara, haha, typiskt, jag orkar inte med mig själv. Starka Moa, nu kör vi! Även så fattas bara. Så, då är det bara springa upp med nycklarna. Mamma är redan varit i förväg och körde upp allting. Men det var så, vi kom ifatt mamma. Och det var lite sen som helst, det var mig. Det tyder att vara lite trevliga grannar från början. Åh gud, rukt upp skoja. Jag är inte. Gud. Det har mig. Ja, där uppe är mamma. Där är mamma sen. Såg jag hur man känner att det behöver lite varmt. Men det är bara att packa, packa, packa på. Så vart det går. Mamma sa att man inte behöver låsa dörren i tiden. Men så är det inte. Och kolla surt. Kört. Jag hoppas att jag skrev köl rätt i virusvärlden. Men vi märker det i alla fall. Och ja, min bror har ju tydligt att han inte vill ha någon reklam. Så gud. Och jag ska beställa maten. Dalalalalalalala. Jag är på väg upp igen mamma. Jag såg dig åka upp för hissen så att du var lite för snabb för mig. Så jag är på väg upp igen. Ja mamma, du är för snabb. Det här är inte okej. Va? Du är för snabb. Så jag måste bara springa. Åh gud, jag är en dream team. Det här är inte okej. Åh gud, det var en jättegullig hand som bara... Hon följde hjälp, så hon hjälpte oss. Hon åkte med isen. Hon bar ut saker, hon färde saker. Och man bara... Åh, vilken trevlig hand. Det ska jag baka en kaka till någon gång. Jag ska bara hitta allting för att baka. Så ska du få en kaka, vem du nu än var. Ömsesidigt hat är det bästa hatet. Det går bra nu! Oj, oj, oj. Ha inte sönder bilen. Ni får sönder möblerna, men inte bilen! Det är inte bilen! Den är försäkrad, men ändå. Huset är okej. Det står ändå inte att jag bor här förrän imorgon. Alltså vi måste ha fler att ta den här sängen alltså. Åh, går det bra Moa? Åh oh, gud, alltså vi var, trodde inte vi skulle riktigt hänga. Alltså vi hade tyvärr inte mer att filma. Hade inte tid med att filma. Visst inte, jag var så stressade. Jag var tvungen att ringa till OK, men ingen svarade. För vi bara, okej, en halvtimme på att packa sista tredje Lasse. Samtidigt som vi har fått upp det och grejer var min pappa kom. Okej, okay, så. Men vi kom med 2 minuter till godo. Och gud, min pappa skulle tanka bilen. Och han bara tankade på och tankade på och tankade på och tankade på. Och till slut så... Va? Varför kör inte bilen? Alltså, jag vet inte vad som hände. Nej, det till och med började rinna för att han tankade så mycket. Så att vi kom 2 minuter till godo innan det blev att vi var tvungna att betala böter. En dygnshyra till och det är typ 1000 kronor plus. Jag vet inte vad vi betalar. Men nu ska i alla fall vi vännerna åka och äta någonting. Jag vet inte vad, för jag ska åka och hämta dem. Jag lämnar mina föräldrar och de mat. Det var så kul. Pappa hjälp till, mamma hjälp till. Vem betalar? Pappa. Man ska inte snylta på sina barn. Nej, så sagt, men vi har ju mat i alla fall. Och det är det som är viktigaste. Nej, men känner du. Åh, just det blev. Det är faktiskt ganska behagligt varmt. Jag ska bara med att ta på mig kläderna i frysen nu. Men det är faktiskt inte kallt. Det är inte så kallt här. Jo, det är det. Jag fryser fötterna. Det är så kallt. Vem ska få sig ett litet tält? Jo, katterna ska få sig ett litet tält. Nej, alltså vi är alldeles strax klara. Den här ska bara bli ut på övervåningen för de trodde att det var våra. Men det är egentligen Hendricks. De här 2 stora ska in i bilen, sen ska vi bara tömma kyl och frys. Sen är vi klara här. Sen ska vi sova. Jag trodde jag aldrig skulle få komma härifrån, men sakta men säkert tar vi oss här med stormsteg. Är döende. Okej, vi har egentligen en omgång till att hämta, eller köra, utan det är kyl och frys, så att vi sen kan frosta av det över natten, men... Gud vad trött jag är. Det ser ut så här just nu, så det är just med det kaos och så liksom det är saker överallt och liksom literally överallt. Och vi ska bara hämta saker så vi kan fylla på kyl och frysen där. Så är den här dagen slut.
Jag säger så här, eftersom att det inte blir så mycket mer så här, så säger jag tack för att ni följde med. Och sen gillar vi i alla fall jättetycker på tummen upp. Så hörs och syns i någon annan video. Puss och kramar.